Tack. Ja. Fan, jag är inte nervös. Wow. Nu går vi över. Han är nervös. Nej, jag kraschar. Vad är det fel på? Jag kraschar. Krukan. Jag har bara ett liv kvar. Jag har gjort någon liv kvar. Det går mycket bättre. Wee. Ja, inga brandsansar. Nej, inga brandsansar. Jag var en brandsans. Man kan rida på en pippi häst i det här spelet också. Sexlas ask ha. Nu är det. Är det färdigt? Ska jag filma med? Nej, jag ska filma. Ja, men. Jag fick missa det går inte. Jag är mår. Mycket du tycker jag får knappt.